Försvarssektorn är glödhet och värderingarna på bolag stiger både på och utanför börsen. Jag är nu med oss Stefan Granlund från Danske Bank. Varmt välkommen till EFN. Tack så mycket. Försvarsbolagen och försvarssektorn har ju varit extremt het. Mm. Du kommer från en division som heter Growth and Impact. Vad innebär det? Vad gör ni? Ja, men det är affärsområdet där vi tar hand om våra mest snabbväxande techbolag egentligen. Och syftet är att hjälpa dem att skala upp tills de blir större och mer mogna bolag. Och nu ska ju vi prata försvar. Du är ju här just av den anledningen. Så där tänker jag, hur mycket fokus är det på försvar från ert håll? Ja, men det har blivit väldigt mycket fokus. Vi är industriagnostiska ska man säga, men sen den fullskaliga invasionen av Ukraina så har vi fokuserat än mer på just försvar. Ska vi börja med att summera årets viktigaste lärdomar ifrån försvarssatsningar och hela investeringsklimatet runt det? Mm. Så tittar man från europeiskt perspektiv så satsar man nu 800 miljarder euro i försvarssektorn, vilket är en otrolig mängd pengar som sträcker sig då djupt in till 2030, är det tänkt. Och det här har ju då fått en effekt av att hela ekosystemet fullständigt bubblar just nu. Vi har riskkapitalfonder som tidigare inte kunde investera i försvar, som nu faktiskt har möjlighet att göra det. Vi ser också nya fonder starta upp, och det är ju på grund av den rådande geopolitiska situationen som vi har. Ser du några utmaningar för den här sektorn i stort? Utmaningen har ju framförallt varit att vi är ganska sena på bollen i Europa. Vi har som jag nämnde en geopolitisk situation som är väldigt allvarlig. Och den är allvarlig på riktigt. Och vi satsar nu, men det tar också väldigt lång tid att bygga upp ett rigidt försvar. Och det gäller för hela Europa. Så största utmaningen är nog att vi nästan är lite sent ute, skulle jag säga. Samtidigt så har det ju någonstans, vad ska man säga, det här är ju ett område kan man väl kanske kalla det, där det är otroligt stora satsningar, det är många bolag som poppar upp. Är det en bubbelvarning i det hela? Jag skulle inte säga att det är en bubbelvarning ur liksom bubbelperspektiv, utan som jag nämnde så gör man ju jättestora satsningar nu som är långsiktiga. Visst kan vissa bolag vara lite övervärderade för att det här har blivit en väldigt hype, men satsningarna står sig långt, så jag tror inte att det är en bubbla. Så du ser inte några likheter mellan typ ESG-bubblan som var för några år sedan? Nej, det skulle jag inte säga att jag gör. Du har ju med dig en bild, eller om vi skulle säga en karta kanske snarare, på en översikt på massor av bolag med spännande områden. Kan inte du belysa lite vad vi ser? Ja, men så vi släppte en rapport i år för andra året på raken som heter Nordic Defence Tech Report, där vi då försöker illustrera hur det nordiska ekosystemet ser ut. Vi har mappat ungefär 150 bolag som vi har identifierat. Och varför jag säger identifierat är så att det här segmentet är ganska svårt att genomlysa. Många bolag som kanske har militären som sin främsta kund kommer inte vara speciellt publika med vad de gör eller hur de opererar. Men då har vi i alla fall ungefär 150 bolag som vi har genomlyst. Och det vi ser då är att det är framförallt två segment som fortsatt blomstrar. Och det är rymden och kvantteknik. Vad är det som gör att just de två områdena går så pass, eller sticker ut, ska man säga? Ja, alltså om man tittar på investeringar då, så från 2019 så har hela 80% av investeringsvolymen gått till just de här två segmenten. Dels så är det väldigt dyra segment om man tittar på liksom forskning och de bitarna. Men det är också här vi ser väldigt stor möjlighet framåt. Rymden är ju en domän som verkligen är en sån must win när man ser framåt. Och finns det några skillnader till exempel i hur länder investerar? Ja, tyvärr för Sverige då så ser vi att vi är sämst i klassen i Norden när det kommer till investeringar just på försvarsinnovation. Hur kommer det sig att Sverige just är sämst i Norden då? Ja, det finns säkert många förklaringar till det. Dels så har vi, och jag ska tillägga att det är just inom Defense Tech som vi kallar det då, med försvarsinnovation. Så vi genomlyser inte hela försvarssektorn. Men när det kommer till den här sektorn så tror jag att man i exempelvis Finland har länge haft en tydlig bild av att det är okej att investera i försvar. Danmark har varit med i NATO sedan starten, så det har funnits en annan acceptans. Vi ser det här börja komma i Sverige, men vi ligger efter.
Vi ser ju en graf uppe på just nu som talar för lite grann åt vilket håll startups eller den sortens bolag rör sig åt. Och vad säger den här grafen oss egentligen? Ja, men den säger som jag var inne på tidigare att det är just rymden och kvantteknik som är det som sticker ut. Vi har 2 exempel, exempelvis då finska ISI som håller på med satellitkommunikation. 2024 reste de $158 miljoner. Sen så har du IQM som håller på med kvantteknik. De reste i år i september $300 miljoner. Mycket går ju eller mycket av de här investeringarna går oftast till AI. Hur ser det ut på försvarsfronten? Man kan säga att AI ligger som ett paraply över alla satsningar som görs. Det är klart att det även inom försvaret blir en väldigt stor satsning på det. Men där vi ser att det verkligen bubblar är inom autonoma system, det vill säga självkörande robotar, allt ifrån minröjning till autonoma drönare, bilar och så vidare. Så vad blir nästa stora skifte för försvar? Är det då? Ja, det är det vi tror att och tittar man på det ukrainska slagfältet exempelvis så är det där vi ser det största tekniksprånget, att man vill inte offra soldater längre utan det är bättre att offra robotar exempelvis. Och om du får blicka lite framåt inåt 2026 och fram, vad är det du tror kommer bli störst och hetast under nästa år inom försvar? Ja, men dels så ser jag att vi definitivt kommer se en fortsatt ökning av investeringar. Det som vi har sett ske nu i år är tror jag, bara en fraktion av det som kommer komma skall, så att säga. Och då är det nog på den autonoma systemsidan som vi kommer se störst satsningar faktiskt. Tack Stefan för att du gästade. Tackar!